till Sankt Johannes kyrka. Evangelisten Johannes skriver: Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar, om ni visar varandra kärlek. Men Jesus, det där med kärlek är väldigt svårt. Vi blir så sköra, utlämnade och sårbara. Hur ska vi visa att vi älskar varandra? Hur visade du att du älskade oss, Jesus? Du såg oss. Du lyssnade. Du sa vad du tyckte och vad du visste. Du gav oss ansvar och förtroende. Du bekräftade oss. Gud, vi försöker att göra så, men det är svårt. Ibland är det som att vi tror att vi blir mindre om vi låter andra växa. Gud, hjälp oss att tillsammans få växa i din kärlek. Amen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Was die Güte kriegen schön sie von Hohen kommen mein Fröschen allein was die Güte so kriegen schön sie von Hohen kommen mein Fröschen Han min klippa och min frälsning Han min borg, jag ska icke fackla Han min borg, jag ska icke fackla Hos Gud min frälsning och min Söker min själ.